Stå här med Tobias J. Gustafsson som är skötare till Maven som startar i storeliten V75-3 idag. Tobias, hur har förberedelserna gått? Bra. Hon har fått det lite lugnt efter elitloppet. Direkt in på så. Gått igenom henne eller gjorde lite små behandlingar. Och sen har hon tränat på. Det har varit bra och hon har vuxit sig. Vi har kunnat liksom trycka på mer och mer. Men hon är lättare jobbad än inför de andra loppen. Så kan man säga. Det har hela tiden känts bättre. Hon blir smidigare också. Jag har saknat lite spänst i början av de jobben. Och sen har det, som sista jobbet gjorde hon i torsdag, så då började det kännas som att det började komma igen. Mm. Så att det har gått åt rätt håll hela vägen. Precis, efter den där, liksom, efter Elitloppets final så, ja, det var ju lite frågetecken. Och det var väl frågetecken även för er då, givetvis. Precis, ja. Vi funderade kanske inte jättelänge, utan hon var jättebra i försöket. Och jag menar, när jag tar emot någon och allting, hon pulsar i samma nivå eller liksom har samma puls som efter Köpenhamn och Gävle och så. Så att jag tror helt enkelt en så pass ärlig häst att hon tar ut sig och gör så mycket hon kan i redan i försöket. Hon kanske var den som fick bruka sig mest i försöken och då var det bara slut på kräm när det behövdes 200 kvar. Så enkelt är det nog. Det kanske inte är någon här som passar på hit samma dag heller. Ni får lite bättre hum om hur du står till med henne idag då. Och det var lite snack om lite nytt huvudlag här. Hon har haft lite olika huvudlag på sig under karriären. Berätta, vad gäller idag? Idag blir det Can't See Back. Det är ju sådana ludd på sidan. Jag pratade med Jimmy i veckan och då sa han skulle fundera lite på att, och sen har han kommit fram till det. Han vill kunna ändra lite, få lite, ja, liksom inte få någon slappna av, utan att det hela tiden händer lite. Och på så sätt håller han lite alert också, kanske man kan uttrycka sig. Det är som ett halvstängt. Det blir lite mildare kanske än de här galopplinker som hon hade senast. Och det kan nog passa bra med bakspår på full väg, det tror jag. Om hon är som hon ska, ja... Hur bra segerchans har hon då? Om hon är så bra som hon har varit. Jag menar, ska vi jämföra Köpenhamn eller Gävle eller försöket i Elitloppet. Då ska hon bara vinna ett sånt här lopp. Oavsett vad hon får egentligen för resa. Men som sagt, vi har tagit det lite lugnare. Hon kanske inte är fullt på topp. Men även när hon är lite så här i den fasen hon är, så är det ju ändå... Bra chans känns det ju som. Men det får inte krudda, det får inte bli strul. Och hon ska komma i rätt ryggar. Och det får inte bli för lågt tempo heller kanske. Det finns inga lätta lopp. Så. Men i det stora hela så är det en bra chans. Så är det bara. Det har regnat precis här nu. Om det skulle bli lite gyttigt och lite geggigt idag på banan. Är det någonting som missgynnar henne? Ja, det är svårt. Jag kan inte riktigt i USA när hon har tävlat där. Här hemma har vi haft rätt tur med att det vart ju lite regn då i Olympiatravet. Och det var ju faktiskt en av hennes sämre prestationer. Den dagen var hon brunstig, så att det är möjligt att det bara var en sån enkel grej. Det känns som en häst som inte bryr sig så mycket. Och hon går ju med skor oavsett, så att hon blir ju inte beroende på det på festen då. Och behöver inte bli liksom på något obum eller... Vädret för den delen funkar ju bra eftersom hon går med skor. På det hela taget, hon är ju ett tidigt streck såklart och det kan vara ett spikbud också givetvis. Jag förstår om folk spikarna och jag är ingen spelare själv och jag vet inte, men det, man ska väl ändå väga in det. Då får man ju väga in de andra hästarnas form och status och spår och hur loppet kanske blir kört. Men jag tycker ändå bästa hästen har ju det.